Ja, men håll truten på dig nu, din jävel. Vad fan, du ska inte hålla på och snacka massa jävla goja. Hör du det, det dumma huvud, va? Vi ska inte göra det, va, utan vi ska ha det härligt, vet du. Ja, du kanske undrar varför den här strumpan snackar svenska, vet du. Det vet inte jag heller. Det är jävla märkligt, vet du. Jag förstår det inte. Jag förstår det inte alls. Jag tycker det är väldigt, väldigt konstigt. Men ja, den här strumpan ska nu visa lite här, ska vi se. Vad har vi här då? Här har vi en liten trädgård. Och där borta, där var det en spindel. En spindel. Ja, så när strumpan skulle klippa gräset, vet du, då gick han rakt in i spindeln, vet du. Det var inte bra alls. Det var inte bra alls. Det var så, va? Att han blev riktigt, riktigt rädd. Och det var inte bra, va? Men nu ska strumpan in i tvätten, vet du, för lukta skit, vet du. Ja, hej hej.